I den här presentationen ska vi fortsätta titta på Kinas historia och nu kommer vi till den moderna tiden, den kinesiska revolutionen och inbördeskriget är det som står i fokus. Och två frågor som kommer att leda den här presentationen, det är då varför blev det revolution i Kina? Och varför vann kommunisterna inbördeskriget? För det vet vi att 1949 upprättas den kommunistiska folkrepubliken Kina under Mao Zedong. Och det blir en av frågorna vi ska titta närmare på i den här. Men jag tar direkt tag i den här första. Varför blev det revolution i Kina? Varför störtade kejsardömet? Och för att svara på det så behöver vi rekapitulera lite från föregående presentation. Qing-dynastin hette Kinas sista kejsardynasti. Och i förra presentationen nämnde jag det här lite mer ingående. Nu säger jag det ganska kort då. Men den hade under 1800-talet, början av 1800-talet, ganska många problem. Det var att Qing var en främmande kejsardynasti. De kom norrifrån, det här nomadfolket manchuerna var det som var ledande och som utgjorde själva kejsarfamiljen. Och det innebar att för att få legitimitet hos kineserna var de tvungna att vara väldigt konservativa och hålla på kinesiska traditioner och inte ändra på särskilt mycket. Det var stabilitet snarare än utveckling som var ledordet. Samtidigt då så var det här problemet med att det var ett kvinnounderskott i Kina av flera skäl som jag pratade om tidigare. Går inte in närmare på det nu. Titta på föregående presentation om du vill ha närmare besked om det. Men det här kvinnounderskottet var ju då i kombination med de här konfucianska familjeidealen. Idén att mannen skulle vara familjeöverhuvud och ja, mannen fick egentligen sitt värde i samhället genom att vara ett familjeöverhuvud. Om det då samtidigt existerar ett kvinnounderskott, då är det alltså en massa män som inte kan gifta sig och bilda familj och alltså inte kan få någon samhällelig status överhuvudtaget. Och det här ger upphov till en omfattande social oro. De här männen som inte har några utsikter att någonsin och någon samhällelig status i det konfucianska systemet, de är naturligtvis beredda att hoppa på tänkbara upprorsrörelser utan vidare. Den tredje faktorn som kommer in här är att jordbruksekonomin i Kina börjar stagnera. Den når liksom en maxgräns. Det blir svårt att fortsätta växa. Och det här kanske inte skulle vara ett enormt problem. Alla jordbrukssamhällen har ju det här som ett problem. Att jordbruksekonomin når en maxpunkt och sen så blir det svårt att upprätthålla ekonomin och då får man olika kriser. Men samtidigt som Kina hamnar i en sån här jordbruksstagnation så sker ju industrialiseringen i England. Och ja, därefter resten av Europa. Och det här innebär att Kina alltså hamnar efter under 1800-talet. Hamnar i ett underläge. Och under 1800-talet sen, och tittar vi på det ur västerländskt perspektiv, då är det dels industrialiseringen, men sen kommer imperialismen också. Och under 1800-talet så blir Kina ett offer för den västerländska imperialismen. Och där har vi nästa stora faktor i att det så småningom blir en revolution i Kina. Själva liksom nyckelhändelsen här som gör det uppenbart för egentligen hela världen att Kina är försvagat, det är opiumkrigen i mitten av 1800-talet. Och vad handlar det här om? Jo, alltså fortfarande så vill ju västmakterna handla med Kina och få Kinas fina varor. Och ledande vid den här tiden är Storbritannien förstås som handlar med Kina. Men nu när Storbritannien har industrialiserats och blivit väldigt starka så är inte de längre beredda att betala de priser som kineserna vill ha. Kineserna vill ju framförallt ha betalt i silver. Britterna känner inte riktigt längre för att betala en massa silver för att få varor från Kina. Så de börjar smuggla opium till Kina istället. De odlar opium i Indien, sin indiska koloni. Och så börjar de sälja det till Kina. Det här var förbjudet i Kina.
så de måste smuggla det. Och naturligtvis då kan man ju tänka sig att den kinesiska regeringen inte är så förtjust i det här. Så regeringen protesterar till Storbritannien och säger sluta med den här smugglingen. Vi kommer att arrestera britter som vi upptäcker håller på att handla med opium. Och mycket riktigt, när britterna fortsätter smuggla opium, så slår Qing-regeringens tjänstemän till och arresterar ett antal brittiska handelsmän. Och då startar Storbritannien krig. Och det här blir känt som opiumkrigen. Det är två stycken krig. Först ett första 1842 och sen ett andra på 1856-60. Och det som blir väldigt chockerande för Kina är att de får stryk i de här krigen. Kina besegras i de här två krigen. Deras mer traditionella armé och deras avsaknad av en egentlig modern flotta visar sig avgörande. Britterna går in i sina moderna kanonbåtar och kan dominera de kinesiska floderna, skjuta på kinesiska städer och totalt förlama den kinesiska handeln. Och då tvingas Kina ge sig. Och det här sker då i två omgångar. Följden av det här blir att opium tillåts i Kina. Så Storbritannien får under 1800-talet alltså rollen av en slags knarklangare till den kinesiska befolkningen. Och det här blir ju en väldigt, väldigt stor prestigeförlust för den kinesiska regeringen. Och på hemmaplan så undermineras naturligtvis förtroendet för den här regimen. Och det här kan man ju tänka sig själv. Om ett annat land skulle komma till Sverige och tvinga Sverige att liksom köpa heroin. Vår egen regering, vår egen stat kan inte skydda oss från utländskt understödda knarklangare. Det skulle nog se ganska illa ut för vilken regering som helst. Och Qing-regeringen är naturligtvis inget undantag. Utan deras, liksom, folkets förtroende undermineras här. De litar inte riktigt på att kejsarna kan klara av den här svåra situationen. Och det har de helt rätt i. Det dröjer ett tag förstås. Qing-regeringen sitter kvar i ungefär 50 år till. Men den har väldiga, väldiga problem att göra något. Under hela andra hälften av 1800-talet fortsätter kejsarregimen att försvagas. När de här svagheterna blir uppenbara genom opiumkrigen så sker också revolter. Här kommer den sociala oron från konfucianismen och kvinnounderskottet in då. Och vi har det här enorma Taiping-upproret i mitten av 1800-talet. Som är egentligen ett gigantiskt kinesiskt inbördeskrig. Som leder till sisådär 20 miljoner döda åtminstone. Det är inte så att kejsarregimen inte försöker göra någonting åt saken. Under den här sista perioden så leds Kina av kvinnan på bilden här, enkekejsaren Cixi. Och hon försöker göra någon slags modernisering av Kina. Plocka in lite idéer och så. Men hon blir fast i Qing-regimens grundläggande problem. Nämligen att de är inte etniska kineser. De är utlänningar. Och när de då... Det här blir en omöjlig situation för dem. Ett moment 22. Om regeringen börjar genomföra reformer. Då blir de attackerade av folk för att... De överger de kinesiska traditionerna och det är precis vad man kan vänta sig av de här utlänningarna. Och så tappar de förtroende för det. Å andra sidan, om de inte gör några moderniseringar, då finns det grupper i Kina som säger, men vad fasen håller ni på med? Liksom, vi måste ju modernisera. Det är uppenbart att regimen är olämplig. Så vad de än gör så får de inre kritik emot sig som är väldigt våldsam och väldigt stark.
Så de blir i stort sett, de gör vissa försök, men i stort sett så är de ganska handlingsförlamade. Ytterligare ett stort uppror sker precis i slutet av 1800-talet, det så kallade boxarupproret. Och det är egentligen inte riktat mot kejsarregimen, utan det är riktat emot utlänningarna. Alltså europeer och vid den här tiden då även amerikaner och japaner har liksom börjat komma in i Kina. De har inte delat upp Kina mellan sig, utan det är mer att de håller Kina som en öppen marknad där de olika länderna kan gå in och försöka ha inflytande över områden. Och det här avskys väldigt mycket av kineserna som förtrycks och ses som andra klassens människor. Precis i linje med hela imperialismen och så. Och boxarupproret är då en nationalistisk revolt som går ut på att angripa och slå ihjäl de här utlänningarna. Och kejsarregimen gör det att försöka att understödja boxarupproret. Men det här krossas av de utländska makterna. De europeiska makterna, USA och Japan skickar dit militära styrkor och krossar boxarupproret. Och regimen då som ju har understött boxarupproret, de försvagas ännu mer. Och nu finns det. Nu, det är verkligen deras sista stöt kan man säga, det här med att understödja boxarupproret. De har ingen kraft kvar. Och några år senare, så ja, 10 år senare, så kollapsar kejsardömet. Vi har alltså uppstått en massa olika motståndsgrupper som vill ta över Kina och reformera det, modernisera det. Den viktigaste av dem blir nationaliströrelsen Guomindang, som leds av en man som heter Sun Yongchan. Och 1911 leder han ett uppror mot kejsarregimen. Det hade skett några uppror tidigare. Men den här gången så är det så uppenbart för alla att kejsarregimen är totalt försvagad. Det är uppenbart även för den kinesiska militären. Så en av de ledande kinesiska generalerna, Yuan Shikai, han, istället för att lyda regeringens order och slå ner upproret, så börjar han förhandla med Sun. Och så kommer de överens om att nej, nu gör vi slut på kejsarregimen och så ska vi upprätta en demokratisk regering. Och ganska snabbt då, upproret börjar i slutet av 1911 och i början av 1912 så kollapsar kejsardömet. Och Kina blir en republik. Sun hade idéer om att skapa en demokratisk regering i Kina. Och i själva grundöverenskommelsen med den här generalen Yuan Shikai så var idén att Sun skulle bli premiärminister och Yuan skulle bli president i republiken Kina. Men det här håller inte. För Yuan Shikai, han bestämmer sig för att han vill nog styra helt själv. Så han krossar ganska snabbt det här demokratiska experimentet. Han har ju militären som han har kontroll över. Och gör Kina till en diktatur. Han har planer på att skapa en ny kejsardynasti. Att han ska bli grundare av en ny kejsardynasti. Enligt samma mönster som ja, så många gånger tidigare i kinesisk historia. Men han hinner inte med det här. Han dör 1916. Och Kina splittras upp mellan hans olika underlydande generaler. Som alla gör anspråk på att ta över den här ledande diktatorsrollen. Och de här blir då kända som krigsherrarna. För det de har det är att de har militär styrka. Och så dominerar de vissa områden. Och det är det vi kan se på den här kartan. Det är de här olika områdena i rosa. Det är då olika krigsherrar som styr i dem. Det här är de största. Och de håller på att slåss mot varandra. Så det är liksom inbördeskrig. Det ser ut som om Kina kanske ska splittras upp i flera olika stater. Och det hade kanske kunnat bli totalt ödesdigert för den kinesiska statsbildningen vid den här tiden. När det är fortfarande just imperialism i världen. Hur hade
de här olika imperialistmakterna, Storbritannien och Japan och så vidare, hur hade de betett sig då? Då hade de kanske gått in och tagit över olika områden här. Men det här händer inte. De som går emot krigsherrarna, det är förstås Guomindang. Det finns också vid den här tiden kommunister, kinesiska kommunister, som har börjat bli aktiva, i synnerhet efter ryska revolutionen 1917. I början här, i slutet av 1910-talet, så är Guomindangs styrka ganska liten. Det är de blåa områdena här, alltså i södra Kina. Men Guomindang har en stor fördel framför de här krigsherrarna, och det är att de har folkets stöd. Folket gillar deras idéer om demokrati och sådana saker. Lite i större drag kan man säga att folket i Kina, de stödjer antingen Guomindang eller kommunisterna. Så det finns en tredelning här. Vi har krigsherrarna som har den stora militärmakten. Vi har Guomindang och kommunisterna som liksom delar på folkets sympatier. Hur löser man det här? Jo, Sun, han kommer på det här att varför ska vi nationalister och kommunister bråka mot varandra när vi har de här krigsherrarna? Så han skapar ett samarbete mellan Guomindang och kommunisterna, en allians. Och det här går att göra just därför att de har en gemensam fiende i krigsherrarna. Och sen har de också delvis faktiskt gemensamma mål. Båda de här partierna kan man kanske kalla dem. De pratar om nationalism, och det är då i betydelsen inget utländskt inflytande, bort med de här imperialisterna som håller på och hela tiden lägger sig i Kinas politik. De vill ha demokrati, men deras idéer om demokrati ser lite olika ut. Men i alla fall ska det inte vara någon militär diktatur. Och de vill ha klassutjämning. Som sagt, hur de tolkar de här idéerna ser lite olika ut. Just olika idéer om vad demokrati innebär, olika idéer om vad klassutjämning innebär. Men de kan ändå enas runt att det här är någonting som vi ska uppnå. Vi kan diskutera sen hur vi ska uppnå det, men till att börja med måste vi ta makten i Kina så att Kina förblir enat och att de här krigsherrarna besegras. Och den här alliansen är väldigt framgångsrik. Under 1920-talet, första hälften, så börjar de besegra de olika krigsherrarna som antingen blir då utslagna eller tvingas acceptera Guomindangs och kommunistalliansens överhöghet. Runt 1925 så är Kina på god väg att enas igen. Men då splittras den här alliansen. Och det har att göra med att Sun Jongshan, han dör. Och Guomindang får en ny ledare. Och det är den här mannen, Jiang Zemin. Jiang var ganska annorlunda i sin ideologi och sin karaktär gentemot Sun Jongshan då. Jiang, han är i första hand, skulle man nog säga, är han antikommunist. Han ser kommunismen som den absolut värsta faran för Kina. Mycket, mycket större än krigsherrarna. Eller att det överhuvudtaget fortfarande är inbördeskrig på något sätt. Han vill krossa kommunismen. Han är också inspirerad av fascismen som har börjat växa fram. Och det gör ju också då att han är mer vänligt inställd till de här olika krigsherrarna. Så man kan säga att han vänder på Suns strategi. Medan Sun byggde sin strategi på att samarbeta med kommunisterna för att besegra krigsherrarna, så startar Jiang, han startar en öppen konflikt med kommunisterna och samarbetar istället med de här krigsherrarna. Det här leder till reaktioner inom kommunisterna. De kinesiska kommunisterna är i underläge. Av de här två grupperna så är det Guomindang som har kontroll över mest territorium, mest militärmakt och större delen av befolkningen som stöder dem.
Dessutom så är kommunisterna med den här tiden ideologiskt splittrade. När Jiang sätter igång och börjar liksom attackera kommunisterna och starta krig mot dem, då blir det en jättestor fråga inom kommunistpartiet. Ja, men ska vi fortsätta liksom samarbeta med nationalisterna, med Guomindang, eller ska vi liksom sätta hårt mot hårt nu? De attackerar oss och då attackerar vi dem tillbaka, och så får vi försöka vinna det här kriget. Och hela anledningen till att det här, för man kan ju tycka, vadå, om man blir attackerad så är det klart att man försöker försvara sig, men anledningen till att det här är ett problem för kommunisterna, det är att enligt liksom den marxistiska teorin som de följde, så då ska det komma revolutioner i en viss ordning. Va? Det ska först vara en borgerlig revolution där då, ja, det blir ett kapitalistiskt samhälle. Därefter så kan den kommunistiska revolutionen förverkligas. Det var ju det som hade hänt i Ryssland, det var det man tittade på. Men först en revolution i februari 1917, när då det som kommunisterna såg som de borgerliga tog makten. Och sen kom då kommunisterna och tog över i oktoberrevolutionen 1917. Och många av de kinesiska kommunisterna tänker sig att, alltså, det måste ju gå på samma sätt. Det här är någon slags lagbundenhet som vi måste följa. Men en av dem, Mao Zedong, han säger nej. Vi ska inte låta nationalisterna vinna och ta över hela Kina. Utan vi kör konflikt här. Vi sätter hårt mot hårt. Och föga förvånande tycker jag då är att Maos hårda linje vinner och blir den dominerande. De blir anfallna, så då bestämmer de sig för att sätta hårt mot hårt. Och det är Mao som står för det, så då hamnar han i ledande position. Och Mao tar också och formulerar då, för att få slut på de här diskussionerna, ska vi inte låta det bli en borgerlig revolution först? Han tar och formulerar sin egen version av kommunismen, det som blir känt som maoismen. Och grundprinciperna i den, så stora avvikelserna från den sovjetiska formen av kommunism, är då att Mao säger att det behövs inte en borgerlig revolution. Vi kan direkt göra en kommunistisk revolution. Så ja, får han slut på den här diskussionen om att, ja, men ska vi inte låta nationalisterna vinna? Och det andra smarta förändring som han gör för Kinas del då, det är han, alltså, i den traditionella marxismen så vilka är det som ska göra revolution? Ja, det är proletariatet, va? Den arbetande befolkningen, industriarbetarna. Men Kina vid den här tiden har väldigt, väldigt lite industri. Industriarbetare utgör en ytterst liten del av Kinas befolkning. Den stora delen av befolkningen är bönder. Och Mao fattar att ska kommunistpartiet få liksom något större inflytande, då kan de inte stödja sig på en försvinnande liten del av befolkningen, utan de behöver tilltala den stora delen av befolkningen, bönderna. Så han fokuserar på bönderna och säger att det är bönderna som ska vara de vi bygger på för att skapa det kommunistiska samhället. Och det gör att hela liksom kommunistpartiets tänkande skiftar mot att nu gäller det att bli kompis med bönderna och vara schyssta mot bönderna, så att vi kan få inflytande i Kina. Det här var viktiga förändringar för att kommunistpartiet skulle kunna få förutsättningar att få en stark roll i Kina. Samtidigt vid den här tiden så är kommunisternas situation väldigt, väldigt desperat. Alltså i slutet av 1920-talet så har de jagats bort och reducerats till att gömmas i några svår åtkomliga provinser i norra Kina. Och för en utomstående observatör som tittar på Kina omkring 1929-1930 så ser det ut som att, ja, men det här är en tidsfråga. Inom några år så kommer Guomindang och Jiang Zemin att ha slagit ut kommunisterna och ha enat Kina under en nationalistregim. En tidsfråga innan Guomindang vinner. Men då kommer en yttre faktor och blandar sig i. Och den som blandar sig i, det är Japan.
Till skillnad från Kina så hade Japan i slutet av 1800-talet lyckats modernisera sig och bli en modern stormakt i klass med de europeiska stormakterna. De hade lyckats industrialisera på egen hand och behålla kontrollen över sitt eget land. Som industrimakt så hade Japan dock en del problem. Japan själva landet innehåller nästan inga råvaror till industrin. Det här innebär att för att få industrin att fungera så behöver Japan antingen handla med andra och importera varor, eller så behöver de vara imperialister. Och i början av 1900-talet så beter de sig precis som de europeiska stormakterna är imperialister och tar över en del områden. Det är framförallt Korea och Taiwan, rosa färgade områden här, som de tar över i början av 1900-talet. Sen håller de sig förhållandevis lugna efter första världskriget och så. Och det är för att de får handelsavtal med USA och med Storbritannien och så. Så deras ekonomi fungerar bra. Men så kommer den stora depressionen 1929. Och det är en kris för hela den liberala kapitalistiska världen. Även för Kina. Eller förlåt, för Japan. Och i Japan då så blir man nu misstänksam mot den här liksom öppna fria handelsekonomin. Vad är det som ledde till att Japan drabbades av en ekonomisk kris 1929? Ja, det är ju just de här handelsavtalen med USA. Så de japanska ledarna menar att alltså, vi måste se till att vi inte hamnar i nya sådana ekonomiska kriser. För att göra det måste vi se till att vi har de råvaror som vi behöver, så att vi inte behöver handla med USA för att få dem. Och hur ska vi få de här råvarorna? Jo, vi börjar erövra saker. Det blir alltså en militär expansionism i Japan i början av 30-talet. Och de sätter igång redan 1931, så tar de över. Det är också i det här rosa färgade området här. Det som heter Manchuriet. Det är alltså nordöstra Kina som de ockuperar. Men de är inte nöjda med det, utan de drömmer om att erövra hela Kina. Och det här leder till det kinesisk-japanska kriget, som bryter ut med en japansk attack 1937. Och sen fortsätter och går in i det som sen blir det andra världskriget. Om man tittar på andra världskriget i asiatiskt perspektiv, man skulle kunna hävda att det börjar redan 1931 med Japans ockupation av Manchuriet, men i alla fall så börjar det 1937 med Japans invasion av resten av Kina. I början så når japanerna stora framgångar. De tar nationalistregimen med ganska mycket överraskning. De erövrar stora områden. Men de klarar inte av att erövra hela Kina och avsluta det här kriget. Nationalistregimen kan backa. Kina är ett enormt territorium. Så nationalisterna backar, de omorganiserar och börjar bjuda mycket hårdare motstånd. Japanska offensiven stannar upp. När japanerna går in och ockuperar områden så beter de sig också fruktansvärt brutalt mot civilbefolkningen. Japanerna hade ju sin alldeles egna form av rasism när de såg sig själva som härskarrasen. Och koreaner och kineser sågs liksom som slavmänniskor som man kunde behandla hur som helst. Och det här får en hel del uppmärksamhet just i början av kriget. Så småningom överskuggas det av andra världskriget i Europa, i världsopinionen. Men på liksom 1937 till exempel, de absolut mest ökända incidenterna är när japanerna erövrar nationalisternas huvudstad Nanjing. Och sätter igång med en massaker på civilbefolkningen. Det är massvåldtäkter, massmord som varar i flera veckor. Och åtminstone 200 000 människor i Nanjing som mördas av japanska soldater. Och det här blir känt som The Rape of Nanjing. Nanjing-massaken på svenska. Så det här är ett väldigt, väldigt brutalt krig.
hur påverkar krigets Kinas inre situation då? Ja, en första sak som händer, det är att Jiangs mål att slå ut kommunisterna misslyckas. Istället så övertalas han att sluta vapenvila med kommunisterna och börja samarbeta med dem då mot den gemensamma fienden, Japan. Och i kriget, så nu tar jag det här i väldigt stora drag, men i alla fall. För de två grupperna då, kommunisterna och nationalisterna, de krigar emot Japan under hela andra världskriget. Och kommunisterna då, under Maos ledning för en gerillakrigföring, det vill säga de möter inte japanerna i öppen strid särskilt ofta, utan de föredrar att göra snabba attacker och sen springa och gömma sig. Och de jobbar också mycket på att hela tiden var kompisar med civilbefolkningen, med då bönderna ute på den kinesiska landsbygden där de är verksamma. Och det här är överlag rätt framgångsrikt. De kan ju inte liksom besegra Japan på det här sättet, men de kan göra det svårt för Japan att vinna, kanske till och med omöjligt för Japan att vinna den här konflikten. De som har huvudbördan av kriget mot Japan, det är Guomindang då, nationalistregeringen, och de kör inte så mycket gerillakrigföring, utan de kör med konventionell krigföring, alltså samla ihop stora arméstyrkor och göra attacker som blir stora fältslag. Och det går mycket, mycket sämre. Det går överlag, kan man säga, att det misslyckas. De besegras i de flesta fall av japanerna. Inte alltid, men överlag. Och det knepiga för Guomindang är att Jiang Zemin är då, när andra världskriget har brutit ut, då blir nationalistregimen och Jiang blir liksom partners med Storbritannien och USA. De får, det är bra därför att de får krigsmateriel, de får vapen och ammunition och annan utrustning från USA och Storbritannien, men det är också knepigt därför att USA och Storbritannien ställer då krav på nationalisterna att se till att anfalla Japan nu, så att vi ser att ni också bidrar i kriget. Och trots att Jiang då hade börjat bli lite tveksam till de här stora attackerna, så blev han tvungen att fortsätta, för annars så ser inte USA och Storbritannien någon poäng att ge krigsmateriel till Kina. Så han fortsätter göra de här omfattande attackerna och det går överlag inte särskilt bra. På kartan här ser vi situationen i slutet av 1944. Som vi vet så besegras Japan i det här kriget. Men det är framförallt i kriget mot USA då, till sjöss och i luften och i Stilla havet, som Japan besegras. Fortfarande, alltså 1945, så håller de i stort sett hela östra Kina, som de ockuperar när de tvingas kapitulera. Undantaget är då den här norra delen, som kallades Manchukuo av japanerna, för där invaderar Sovjetunionen de sista dagarna av kriget och ockuperar hela det norra området. Men fortfarande då, stora delar av Kina hålls fortfarande av japanska styrkor när Japan kapitulerar 1945. Och det här blir viktigt därför att det bryter ut ett nytt inbördeskrig. Så fort egentligen andra världskriget är över, så är det återigen nu maktkamp mellan kommunisterna och nationalisterna. Vem ska vinna? Ett grundproblem här, tittar man på kartan så ser det ut som att nationalisterna har alla fördelar. De kontrollerar det mesta territoriet och så. Kommunisterna har ganska lite territorium. Men Jiang Zemins regim har blivit väldigt försvagad av att kriga mot Japan. Deras bästa militära förband har slagit sönder i andra världskriget. Dessutom så är den här regimen rätt korrumperad. De olika krigsherrarna som Jiang har samarbetat med, det visade sig vara inledningsvis kanske en liksom kortsiktigt en smart strategi. Men i längden så blir det väldigt knepigt, för de här krigsherrarna, de håller på liksom snor de här vapnen som nationalisterna får från USA och Storbritannien och gömmer dem för att ha dem för egen räkning.
och kunna öka sitt individuella inflytande. Och det här gör att 1945 så är amerikanerna väldigt tveksamma till att fortsätta stödja Guomindang. De tycker att alltså, vi pumpar in massor med krigsmateriel där och vi vet inte riktigt vad vi får för det. Omvänt då så får Mao, han får väldigt mycket stöd från Sovjet som då har ockuperat Manchuriet och skickar över en massa krigsmateriel till kommunisterna som då nu för första gången på allvar får tillgång till modern krigsutrustning, stridsvagnar och sånt. De båda sidorna börjar försöka ta över så mycket territorium som möjligt och nu gör Jiang ett ganska avgörande misstag skulle jag säga i alla fall. Och det är att han samarbetar med japanerna. Det här är ingen fullt utsamarbete utan egentligen så går det snarare till som så här. Japan har kapitulerat men deras militära styrkor är fortfarande i stora delar av Kina. Och då säger Jiang till japanerna, fortsätt hålla de här områdena tills mina killar kommer fram och kan ta över. Det vill säga japanerna ska hindra kommunisterna från att ta över områden utan hålla områden under japansk ockupation tills nationalisterna kan komma dit och ta över. Det här är naturligtvis ett misstag därför att det gör att det ser ut som om Guomindang har börjat samarbeta med den hatade fienden japanerna. Och det här är naturligtvis någonting som Mao kan använda för att säga, ja men kolla de här nationalisterna som pratar om att om nationalism och demokrati och så, de samarbetar med japanerna så de vill ha samma sak som japanerna, de vill förtrycka oss. Och det här innebär att Guomindang förlorar folkets stöd. Folket stöder snarare kommunisterna som inte samarbetar med japanerna och har kört just en vänlighetsstrategi gentemot bondebefolkningen under kriget. Inbördeskriget tar fortfarande 4 år innan det avgörs i en kommunistisk seger. Och nationalisterna blir inte totalt förintade utan de flyr till Taiwan där de upprättar sin egen regim då, som fortfarande finns på Taiwan. Men på fastlandskina så står kommunisterna segrande och på bilden här ser vi just 1949 när Mao utropar Folkrepubliken Kina. Och där avslutar jag den här presentationen.